Tyst, nu ska Magnus säga något. Mm. Pia Johansson gnäller om elräkningen. Det är inte den som är orsaken till din havererade ekonomi. Det är barnotan, Pia. Det är två helt olika saker. Jag blir sur faktiskt, okay, när jag hör att de ska ta pengar från biståndet och lägga det på att subventionera elräkningar. Gå hela vägen, ha någon jävla elräkningsgala då. Skicka ut Pia till Danderyd, hon kan intervjua någon tussan som inte har råd att ladda Teslan längre. Och så kan Felix sitta och värva månadsgivare med någon sån. För bara 100 kronor kan du hjälpa en stackars unge från Täby att gamea i 4 timmar till. Vilka fördomar jag har.